Jag försöker med finan. Sluta! Jag smäcker det på rumpan här. Vadå för den då? Jag tyckte det var fint. Tycker du den är fin? Ja. Det är morfar till mig tror jag. Nej, jag tycker det är jättefint. Ja, men Sara. Va? Mm. Nej, nu tar vi inte av. Nej, nu har jag bestämt. Nej. Jo. Men jag har det. Så, nu kör vi. Här! Ja, men knappt. Ja. Jag vill köra. I mitt paraply. Gud, Klara! Du kan faktiskt göra så ibland.